Eli Atassanova är den minst kända av de bulgariska gymnasterna som är här i Göteborg nu. Hon är på åttonde plats efter de två första omgångarna. Har väl inte haft någon sådär riktig tur med sig hittills. Eller jobbar i ett ganska så högt tempo. Det är kanske det som är den tydligaste skillnaden här när man ser de duktiga gymnasterna. Att de håller ett högt tempo. Det är ett tillfälle när hon kastar iväg repet med foten som det ser lite stökigt ut i luften. Men i övrigt så är det ju ett jättefint program och väldigt svårt. Ja, vi kommer till en ny nivå nu beträffande poängsättningen. Atassanova får 9,8. Det är hennes högsta poäng hittills. 28,95 och hon leder tillfälligtvis som ni ser.